Hej, jag heter Linus Malmberg och jag är din värd här i Studio Cordial. I den här programserien möter jag människor och pratar med dem om deras erfarenheter och idéer. Det är personer som jag själv är nyfiken på och som jag tycker har viktiga saker att säga på teman som är angelägna för oss i våra roller som affärsutvecklare och som ledare. Vi vill med Studio Cordial skapa ett sammanhang där man enkelt kan ta del av andras erfarenheter. Jag tror på affärsutveckling som en viktig kraft i att skapa bättre företag, verksamheter, individer och samhällen. Jag tror också på det goda exemplet och jag vet att det lönar sig att dela med sig och att lära av andra. Min förhoppning är att de här samtalen ska ge inspiration till dig och din organisation, både i rollen som affärsutvecklare och som människa.